Okej, här har jag hängt upp en spole, 600 varv, så att den kan röra sig fritt omkring en U-formad magnet. Och så kopplar den till en likspänningskälla. Om jag sätter igång den här, vad kommer att hända då? Okej, där åkte den ut. Om jag byter riktningen på strömmen. Då åker den åt andra hållet. Om jag tar kopplar till växelspänning. Så kan jag känna att den darrar. Med 50 periodisk darrning. Jag kan också känna att den växelverkar med själva magneten också. Och hur kan vi använda det? Jo, det är precis samma sak som vi använder i en vanlig hörlur. Där finns det en liten kopparspole som åker i spåret på en magnet. Så när en ström kommer in till den kopparspolen så kommer den att drivas in och ut ur magneten för att skapa ljud. Och om vi gör tvärtom så att vi pratar mot det här så att ljud träffar den här så att den rör sig fram och tillbaks, så kommer spolen att röra sig i magnetfältet och ge upphov till en elektrisk signal. Det är principen för en dynamisk mikrofon.